äntligen bilsport custom motorshow på Elmia efter 2 års uppehåll. Och då är det mycket spännande byggen som kommer ut. Alltså custom och hot rods och tuners och sådär. Och ett par bilar som man inte har sett förut. Elbilar. Jag vet att det är många som blir upprörda bara man säger namnet el. Men det här är häftigt alltså. Leif Tuvessons P1800 med dubbel elmotorer. Den har vi gjort en portage om förut. Men här finns annat. Säg som en 350Z med Tesla-motor. Jag bara bakom mig grej. Det är mycket folk som tänker att det är tidigare. Perfekt. Du ser jätteskeptisk ut här. Vad fan håller du på med? Ja, det är lugnt. Jag har inte ens fått med mig hjärnan. Min hjärna är fortfarande för en vecka sedan ungefär. Jag har inte blivit många timmar sömn den här veckan. Ja, Leifs P1800 har jag ju sett förut, men det här, alltså vad fan? Ja. Du förstår att det bara är en jättekomplimang när jag säger vad fan alltså. Ja, jag är van vid lite extrema kommentarer gällande det. Okej, men då är det så här, jag såg faktiskt bilen igår med igenslagen huvud och jag tänkte, ja men det där var en cool 350 eller 370. Ja, det är 350, stämmer. Ja. Och så tänkte jag inte mer på det. Nej. Och sen såg jag faktiskt att du hade lagt ut på i elbilsgruppen, så hade du sagt, ja men jag står bakom dig. Och då tänkte jag, men fan, det stod ju ingen elbil bakom 2CV'en. Och då, ja, så nu är jag här. Berätta, ja. Vad är konceptet? Konceptet är ungefär... Jag håller på med rasiga bilar, så det här med el tänkte jag att det kan jag. Så att vi provar ju att göra en storskalig rasig bil, ungefär. Det är ju samma sak ungefär. Det är 2 kablar till motorn, plus minus, lite till. Sen insåg jag att det är 140 kablar till batteripacket. Och lite extra. Men det är en 350Z i grund och botten. Luftfjädring breddad sedan tidigare. Det som den har nu är ju en Tesla Model S eller Model X bakvagn. De delar samma bakvagn. Hela klippet med motorn på så att säga. Precis, det var mycket lättare än att försöka klämma in deras bakvagn eller deras motor mellan min bakvagn. Så det är stora enheten, performance-enheten, som ska... Det beror på, det är, vissa lyckas klämma ur dryga 500-600 ur dem. Det beror lite på hur man styr dem och vad man har för. Det är batteripack som styr det mesta. Men batteripacket ser man är fram. Och det är 30 kWh. Ligger på runt 440 volt ungefär. Jag kan ju inte det där allt. Jag är mer så här liksom... Ja men så här, 400 hästkrafter, det är mycket. Men när du pratar om watt och volt och sådär... För det har vi både med liksom så här ut... Alltså hur mycket kräm du får, hur fort den går och så hur långt den går. Precis, i ett standardväguttag hemma så drar det ju 16 ampere ungefär. Den här klarar under max 2 sekunder så klarar den att leverera dryga 1500 ampere. Och det strömkablarna vi ser där är ju det är det som behövs liksom. Jag har 2 styckna 400 ampere säkringar i bilen. Och jag vet att många... Jag tänker på de här små 16-amperingarna som jag har i min bil. Och många ljudkillar kör upp till 150 och sådär, men då är man ju ner på 12 volt och då krävs det mer ampere. Men nu är vi uppe på ganska många fler volt och rätt mycket mer ampere. Men om man tar i konkreta termer, alltså, vad ligger den om man är i hästkraftsantal för oss gamlingar som inte har med? Alltså typ 400 eller någonting? Dryga 500 planerar på att lämna på hjulen. Och hur långt kan du köra om det? För det har jag förstått, så kör man fullt då försvinner strömmen fort. Men det är ju samma som i en bensinbil, så ja, det är inget konstigt. Nej, men... så är det ju. Just i det här fallet så är ju, ursäkta uttrycket, dum i huvudet. Om man kollar på den här så är det ju en lätt bil. Det är smala hjul, det är litet motstånd. Jag tänkte att jag vill ju behålla det extrema stuket. Så jag har ju, mina bakhjul väger ju 30 kilo styck. Så att det adderar ju rätt mycket. Så att jag har gissat på runt 15 mil räckvidd. Men det är jättesvårt att säga innan man väl har provat liksom. Jag är glad om jag får mer. Men du, hur länge har du hållit på att bygga på den? Jag började vintern 2019-2020 började med den. Då var jag tänkt att jag skulle göra det över vintern. Men sen kom ju coronan och sen... Då har man fokus på annat och så. Så att egentligen, jag har ju byggt på den sedan dess. Men jag har varit uppehåll på lite halvår, några gånger däremellan också, under somrarna.
Nu är du klar, men det ska bli jättespännande att se rapporter sen när, hur långt du kommer, hur fort du går. Nu låg skylten ner så här, men den var ju med i Bilsport förut. Och de kommer att göra slutreportage sen. Och där kommer det vara spesat allt. Och den är ju, som det är nu så är den ju SFR och byggbesiktad. Men inte helt färdig och godkänd nu. Så att allt sånt kommer sen. Spännande, jag vill lycka till. Tackar, tackar. Följ bjuda på en åktur sen. Ja, jävlar.